15 sekunder. Då rullar startbilen, det är klart för startlopp 8, V64 5, dagens dubbel 1, V4 3, uttagningslopp till Konung Gustav den femtes pokal. Och vi har de 10 ekipagen väl samlade bakom startbilens vingar, det är 100 meter kvar till start. Och där startbilen lämnat fältet, snabb ut från början, nummer 2 Without Doubt. Här kommer 4 Felix Orlando. Vi har galopp direkt in i den första svängen för nummer 1 Indy Rock. 4 Felix Orlando har tagit hand om ledningen, följs i ryggen av 2 Without Doubt. Sedan som trea på innen nummer 5 Larry Wood, där finns diskvalificerad nummer 1 Indy Rock Johan Untersteiner. Det finns sedan som fyra på innerspår nummer 6 Grappa Boy, 500 meter på 13,4. Fram via tredje spår längre ner nummer 7 Usain Lobel, ut som första häst i andra spår 5 Larry Wood. Längre ner i andra spår som trea nummer 10 Global Concept, där finns 3 Humble Man. Som fyra på innen nummer 9 Isor Sisu och avslutade gör 8 Eagle Rock. Där framme, 4 Felix Orlando, nu med nummer 7 Usain Lobel snett utvändigt. I ryggen nummer 2 Without a Doubt, andra utvändigt för 5 Larry Wood. 1000 meter på en 14,9. 4 Felix Orlando i ledningen, utvändigt 7 Usain Lobel. Inga rörelser i fältet nu när vi är ute på slutrundan. Per Nordström fram i ledningen med sin 4 Felix Orlando. Utvändigt 7 Usain Lobel, andra paret 2 Without a Doubt, 5 Larry Wood i andra spår. Kommer attack via tredje spår, det är 10 Global Concept som är på gång. 4 Felix Orlando kommer till 1500 meter på kilometertiden 14,9. Snabbt via tredje spår går nummer 10 Global Concept. Det var galopp längre ner för 9 Isor Sisu. In i slutsvängen. 4 Felix Orlando leder. 7 Usain Lobel snett utvändigt. Fortsatt via tredje nummer 10 Global Concept. I rygg på ledaren 2 Without a Doubt. Däremellan hästar 5 Larry Wood. Vi ska strax in för upplopp. 4 Felix Orlando är det som leder. 7 Usain Lobel är fortsatt andra. 4 Felix Orlando är det nummer 7 Usain Lobel som inte har gett sig på utsidan. 100 meter kvar till mål. 4 Felix Orlando. Här kommer i andra spår 7 Usain Lobel en sista gång. 4 eller 7 sitter i minst mål och det är stenhårt. Diskvalificerad nummer 3 Humble Man. Då har vi ordningsföljden klar ifrån lopp 8, sedan nummer 7 Usain Lobel och Robin Backer. Tvåa blev nummer 4 Felix Orlando, Per Nordström, 3 nummer 5 Larry Wood och Joakim Lövgren, ordningsföljd 7-4-5. Usain Lobel är uppförd i Tyskland, det är Jasper Ferdinand Ros i Tyskland som äger. Paul J. P. Hagort är det som tränar och i sulkin Robin Backer. Usain Lobel tar karriärens sjätte seger när han går utvändigt Felix Orlando och avgör i de sista stegen. Bull Eagle är pappa Lobel Counter som vann det tyska storderbyt. Är mamma och Usain Lobel var alltså favorit i det tyska derbyt förra året. Galopperade då kort efter start men ska nu möta de svenska kulltopparna i Konung Gustav den femtes pokal. Pall Hagort tränar Robin Backer, körde hästen till seger.
Robin, välkommen upp i vinnarcirkeln. Det är Jasper Rosvernand som äger hästen i Tyskland. Congratulations. Thank you. What a performance tonight. Yeah, this was good. I know the horse is really good, but a little bit complicated. The last race in Holland, he make a break 100 meters before the finish line against the older horses. So he was really good, but he was too nervous. And now we changed something, and we changed the trainer changed the shoes. And we have to sometimes something with the bridle. And today he was very good. Of course, a tough race outside. I couldn't go in the second line from the start. And then Jürgen let me go to the deposition. And yeah, he was nice to drive. And then he can wait about the last 500 meters. And then he can race really fast. And that was he do. How did you felt when you were sitting outside Felix Orlando? And the tempo, the first lap wasn't so high. No, so I think I must go in the dead position and drive my own tempo first kilometer. And I think I try to be second, but last turn he feels so great that maybe I can win. And that was the day. Was this one of his best races in his career? Yeah, I think one of the best, yeah. You have seen some of the other horses that qualified for the final. How do you feel for your horse against Francesco Sette, Isna Godem and some others? I think he's good enough to race against the best horses in Sweden, but of course you need a good number and you need a good position in the race. And now we win the elimination, so we can. I hope we have a good number in the final. And of course the horse of from Reden from Kilström was really good in the elimination, but he was also good. Congratulations. Thank you. Is that one that guy the owner? Yes. Yeah. Jasper. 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 You can't go all the way from Germany to Sweden without a celebration. Congratulations. Thank you very much. What a horse. It's incredible for us. I'm the co-owner. It's a dream. It's perfect. When did you start talking about to go to Sweden and try to qualify for the race? We do everything in discussion. And we also have two co-owners. And we left the decision to Robin and to Paul Hagort. How did you felt during the last stretch? Well, quite a duel against Felix Orlando. My heart is still booming. It's incredible. A dream come true. Congratulations and welcome to the final. Thank you very much. Jasper som äger fel Hussein Lobel alltså som vinner det här utåt kloppet.